God jul, önskar en okänd välgörare. Ja, ursäkta mig, men nu måste jag tänka på mina CPU-tester. Man skulle behöva slita och arbeta på självaste julafton också. Man måste göra sin plikt här i livet, förstår Joel. Ett väl utfört arbete ger en inre tillfredsställelse och är den grund på vilken samhället vilar. Ja, har du en 10 till en taxi då? Ja, jag gav fasterska GTX 1080 till en fattig. Va? Är du inte klok, pojke? Jag har tagit en massa andra grafikkort också, från rika människor och givit dem åt fattiga människor. Va? Jag har närt en kommunist vid min barm! Jag skulle be så mycket om ursäkt, men ni är så rika och lyckliga även utan det paketet. Och därför har jag sett till att få sprida lite julglädje i samhällets bottenskikt. Jag får banna mig det finaste jag har hört sedan jag konfirmerades. Vill du ha ett fikon? Jag hoppas det var vackert, för det sa jag till den här PR-snubben att jag brukar säga det när han ringer. En kan ju fan inte hålla reda på alla dumheter som en massa galningar i teknikbranschen skickar hit. Tack skulle du ha, min gosse. För att jag slapp den här Bazooka Plus, eller vad det var för något. Ja, vår son är en god och fin människa. Ska du lukta på glöggen, pojk? Det var du en välsignad jul. Hade icke Carl Bertils grymme faders hjärta veknat om han med egna ögon fått bevittna den glädje som hans son spritt över samhällets bottenskikt. Om han sett gatflickan Beda Larsson trycka sitt överklockade RX 480 till sin barm i julnatten, hade icke då hans ögon mjuknat. Nej, då vill vi bara avsluta idag här med att önska god jul till alla er som sitter där hemma och myser. Vi ska ha det riktigt gött, eller hur? Givetvis. Yes. Yes, och det hoppas vi ni också har. Och missa nu inte Carl Bertil Jonssons julafton i kväll. Så god jul på allihopa, vi ses snart igen. God jul! Hej då! God jul! Thank you.